Då ska vi titta på positionssystemet. De siffror vi har framför decimaltecknet är heltal. De siffror vi har bakom decimaltecknet är decimaler. Vi börjar titta på siffran 9. Den står på 10 000-talsplatsen, vilket betyder 90 000 i det här talet. Vi har 8, står på 1000-tal, vilket betyder 8000. 7 står på 100-tal, alltså 700. 3 står på 10-tal, alltså 30. Medan 6 står på 1-tal, alltså är 6. Vi tittar på decimalerna. 5 står på 10-delsplatsen. Det betyder att vi har 5 tiondelar, eller 0,5. Vi har 4 står på 100-delsplatsen. Betyder att vi har 4 hundradelar, eller 0,04. Och 3 betyder att den står på 1000-delsplatsen, vilket betyder 3 tusendelar, eller 0,003.